Cykelsporten upplever en enorm boom för tillfället där jättemånga upptäcker vilket fantastiskt träningsredskap cykeln är. Vätternrundan har 22 500 deltagare och Cykelvasan sålde slut på sina 12 000 platser på 26 minuter. Det är inte bara som idrottsform som cykeln har blivit väldigt populär utan även som vardagsmotion där många cyklar till jobbet eller tar cykeln i samband med andra aktiviteter. Tyvärr så är inte vädret det allra mest cykelvänliga under stora delar av året och därför är det bra att ha inomhuscykling som ett alternativ för att hålla formen på topp året runt. Dessutom är cykling inomhus praktiskt, enkelt och oerhört tidseffektivt. Särskilt om man har en bra, robust, kvalitativ träningscykel som den här Abilica Racer. Jag ska ge dig några konkreta tips på hur du ska träna med den här cykeln. Till att börja med gäller det att skapa en bra miljö och förutsättningar för träning. Se till att det är svalt i träningslokalen, eventuellt genom att sätta dig bredvid en öppen balkongdörr eller ett öppet fönster. Gärna med en fläkt som blåser. Egentligen ska det vara så svalt som det går utan att du fryser. Men du kommer att svettas och du kommer att förlora vätska. Att ha en flaska och dricka kontinuerligt under passet, oerhört viktigt. Och det kan även vara skönt att torka sig själv med en handduk. Kanske till och med även ha en handduk på golvet för att skydda golv och utrustning runt omkring dig. När man har sett till att det är en bra träningsmiljö så gäller det att justera cykeln. Det man ska börja med då är att justera sitthöjden. Det vill säga avståndet mellan V-partiet upp till sadeln, vilket man gör med denna ratt. Den ska justeras så att när man sätter sig på cykeln och sitter bekvämt på sadeln och pedalen är som längst ner, då ska man precis nå ner med hälen på pedalen. Då har man en lagom sitthöjd. När det gäller sittställningen för styret så kan man antingen välja och justera det som sin cykel utomhus eller helt enkelt bara justera så att det känns bra när man tränar. Nu har vi en bra träningsmiljö. Cykeln är justerad. Nu gäller det att komma i rätt sinnesstämning. Många tycker om att ha musik när de ska träna. Gör att man kan ta i lite extra. Dessutom är det ju väldigt bra att ha någon målbild för träningen. Kanske en medalj att titta på medan man ska köra. När man cyklar inomhus är det viktigt att tänka på att försöka variera sig så mycket som möjligt. Eftersom cykling inomhus annars har lätt att bli väldigt statiskt och en onaturlig rörelse. Man varierar sig genom att antingen sitta eller stå upp. Man kan byta handposition på styret till lite olika positioner. Man kan prova att variera trampfrekvensen. Trampa långsamt som jag gör nu. Eller trampa väldigt fort. Man kan till och med om man har fötterna fast i pedalerna prova att ta ur en av fötterna och trampa med ett ben i taget. Träning inomhus på cykel kanske inte ens bör vara några maratonövningar överhuvudtaget utan sikta på pass som är runt en timme från 30 till 90 minuter långa. Som du gärna fyller med de här olika variationerna i trampningen och positionen på cykeln. Och sen i övrigt kör olika typer av intervaller. Allt från kanske 5 sekunder långa styrkeintervaller till 20-30 minuter långa uthållighetsintervaller. Oh, så lite välbehövlig vila. När det gäller längre intervaller som alltså kan vara från 1 upp till 30 minuter långa så är det bra att väva in de här variationsmomenten i antingen inom en intervall eller mellan olika intervaller. Ytterligare ett sätt att effektivisera och variera träningen med träningscykeln är att köra olika typer av styrkeövningar antingen före eller efter passet eller under. Du kan köra med Abilicas träningsredskap eller med den egna kroppsvikten. Man vill lära sig att vara snabb, hoppa på och av cykeln igen. Då har ni fått några tips på hur ni ska använda er Abilica Racer på bästa sätt. Då är det bara det roliga kvar. Hem och nöta på den. Lycka till!